1941är det svartaste året under andra världskriget. Hitler har våldtagit Europa. Nu står Ryssland på tur. Nazityskland tycks oövervinnligt. Sverige står ensamt i stormens öga, illa rustat för att försvara sin neutralitet. Statsminister Per Albin Hansson har förklarat för svenska folket: regeringen har vidtagit alla anstalter för vakthållning och skydd som nu kan anses påkallade. Vår beredskap är god. Men vår beredskap är inte god. Vi har inte ens någon riktig flygspaning. Rikets försvar måste baseras på gissningar. Utan spaning, ingen aning. Först 1941, i krigets tredje år, får Sverige sin första och enda fjärrspaningsflottilj. F-11 i Nyköping ska bli vårt öga mot omvärlden. Men utmaningarna är formidabla. Flygvapnet saknar spaningsplan. Man tvingas att improvisera med utländsk överskottsmateriel. Ett italienskt bombplan, B-16 Caproni, förses med extra bränsletankar och en handkamera för glasplåtar. Med beteckningen S-16 blir den omgjorda bombaren det första fjärrspaningsplanet på F-11. Men Caproni är inte byggt för svenska förhållanden. Vingbalkarna är gjorda av undermåligt trävirke och brister under påfrestning. Motorerna tål inte det svenska bränslet och tar ofta eld. Många unga män får sätta livet till. Ett desperat läge kräver handfasta åtgärder. Hundratals möbelsnickare sätts att bygga nya vingbalkar och motorerna modifieras. Fasta spaningskameror monteras i kabinen. Med de ändringarna blir Caproni till sist ett bra spaningsplan. F-11s besättningar uträttar stordåd över Östersjön. Men tyska jaktplan är ett ständigt hot. I augusti 1943 flyger Fänrik Karl-Erik Sandström ut med den tyska kusten. Han får på inga villkor kränka den tyska gränsen. Men så blir han nyfiken på en gåtfull anläggning i Peenemünde. Han säger åt sin pilot att flyga närmare, långt in på tyskt vatten. Själv har Sandström ingen aning om vad det är han fotograferar. Och det kommer surt efter gränskränkningen, det förstår han. Men den svenska underrättelsetjänsten inser att bilderna visar Hitlers allra hemligaste. Forskningsbasen för V2-raketerna. Sandströms orderbrott. Det glöms bort. Tinger och vita lappar och sönderklippta pappersrullar dråsar ner över Kungsgatan. Från vartenda kontor sträcker sig hundratals människor ut. Alla jublar och är glada. Budet om segern har kommit. Ja, 1945 kommer freden till sist. Men Sveriges behov av flygspaning minskar inte. From Stettin in the Baltic to Trieste in the Adriatic,
An iron curtain has descended across the continent. En järnridå klyver Europa och ett nytt krig står för dörren. Det kalla kriget. Atomanfall och sovjetisk invasion är nu ett fullt tänkbart scenario. Får F-11 äntligen ett fotospaningsplan som är avsett för uppgiften. Spitfire Mark 19, S-31 på svenska, flyger högt, den flyger snabbt och den flyger långt, ända in över Sovjet. Hösten 1949 flyger löjtnant Ingmar Wengström sin Spitfire via norra Finland in över Kolahalvön. Tala om gränskränkning. Han bär civila kläder och har ett falskt pass i fickan. Hans obeväpnade S-31 har kronmärkena övermålade. Det topphemliga uppdraget gäller ryska raketramper som sägs peka mot Sverige. En rysk avhoppare ska ha sett dem. Wengström är ingen duvunge. Han har redan flugit spaningsräder över baltiska hamnar. Fast den här gången blir han upptäckt. Fyra ryska MiG-15 tar upp jakten på inkräktaren. Men ryssarna orkar inte upp till 14 kilometers höjd. Wengström kan landa helskinnad. Filmrullarna går med kurir till Stockholm och bilderna visar barrskog. Det är allt. By the tree in the meadow. Wengströms flygning dementerar avhopparens rapport. Väl så viktigt från strategisk synpunkt. ...1954 får F-11 sitt första reaplan. Spaningsversionen av den flygande tunneln. Saab S-29 har prestanda i världsklass. Och i nosen har den en formidabel uppsättning kameror. Spaningstunneln blir Sveriges joker i det kalla kriget, som mullrar från andra sidan Östersjön. 1956 revolterar det ungerska folket mot Sovjetunionens förtryck. Men ryska stridsvagnar krossar den ungerska frihetskampen. Invasionen i Ungern visar att Sovjetunionen är beredd att ta till vapen mitt i Europa. I ett storkrig skulle Sverige bli ett ryskt invasionsmål. Det faller på F-11 att fotospana mot Sovjets upprustning längs Östersjökusten. 1958 är tredje divisionens unga piloter i topptrim på det nya spaningsplanet. Och S-29 har fått en ny snabbkamera. Den tar knivskarpa bilder i högsta fart, på lägsta höjd. Det öppnar för en riskabel spaningskupp. Den innebär krigstaktik i fredstid. Kapten Gösta Lundström är en gammal spaningsräv. Luffan, som han kallas, är chef för tredje divisionen. I augusti beordrar han, helt oväntat, ombasering till södra Sverige till F-17 i Ronneby. Under en hel vecka ska hans 8 stridspiloter öva lågflygning över hav. Men de ska ha med sina tjänstevapen, skarpladdade. En av spaningsförarna är fältflygaren Jan Mattsson. Det som jag uppfattade som sensationellt på morgonen och liksom gjorde att man vaknade till, det var ju att kärrorna var ommålade. Kommer du ihåg det? Mm. Svarta ränder. Ja, just det. Inga nationalitetsbeteckningar. Kapten Lundström betonar att övningen har högsta militära sekretess. Fältflygaren Birger Östling minns ordergivningen. Jag berättade vad vi hade för uppdrag att fotografera kusten och ifrån Peenemünde
söder upp till Ösel i norr. Ja. Det var vårt uppdrag. Lundström ger ingen order om gränskränkning, men han vill ha jävligt bra bilder. Alla förstår vad det innebär. Vi kan väl säga det då, att det som gör det här uppdraget unikt, det var ju det faktum att vi flög ju in närmare kusten och över kusten och tog bilder från lägsta höjd över hamnanläggningar och raketbaser och sånt här. Taktiken är enkel. Grunden är en rote, två S-29 med olika kamerautrustning. De flyger an på låg höjd under den ryska radarn. 2 mil från kusten stiger ettan till 3000 meter och fotograferar målet med teleobjektiv. Medan han svänger tillbaka tar han bilder med sin lodkamera. Tvåan går ner på 10 meters höjd och ökar till stridsfart mot målet. Där stiger han lite, svänger brant och flyger rakt över målet, medan snabbkamerorna sprutar bilder. Vi kom ju så överraskande och så ut igen. 1000 knutar, och det går fort där. Det är frågan om 3-4 sekunder över målet, och sen är det 30 sekunder som är ute över kusten igen. Spaningstaktiken har piloterna tränat över hemmavatten runt Gotland. Men nu spelar de på motsidans planhalva. Det var ju jakten som vi var varnade för, rädda för och som vi pratade om. Och vi jämförde prestanda mellan 29 och MiG-15, men MiG-17 framför allt. Eftersom det var den vassare utav de där två. Den gången som jag såg dem verkligen, då gick jag emot hade ett uppdrag in i landet. Och då låg de ju på höjd, 4-5 tusen meters höjd som jag bedömde. Låg över, jag såg två prickar som låg där. Och de patrullerade kustremsan, tänker, för att de visste att vi kanske dyker upp idag också. Men vid det tillfället då tänkte jag som så att de har ett rejält höjdöverläge här. Så att om de gasar på nu och upptäcker mig, då hinner de ifatt mig, va? Så då ballade jag ur helt, så jag gjorde helt om bara sen fullgas hemma. Så att då tänkte jag, har inte en chans nu. Men ryska jaktplan är inte det enda hotet mot F-11s piloter. Över polsk mark, mitt över Gdansk, händer det som inte får hända. Jag fick stiga lite grann för att få så bra bild över det, så jag fick med hela området där. Och då drog jag samtidigt av gasen lite grann för att liksom hinna göra vad jag skulle där. Så att det skulle bli så bra som möjligt. Va? När jag sen skulle dra på fullgas igen och ge mig hemåt, då blev det inte fullgas. Nej, det bara... Och sen blev det inte mer. Men jag höll mig flygande med de här 4000 varvan i minuten. Men det gick sakta. Det var omkring 400 km i timmen. Det var vad jag kunde prestera. Och samtidigt så hade det stigit lite grann för att ha möjlighet att hoppa om det skulle stanna precis. Och man satt ju mitt i skjortan hela tiden med en hand på spaken och in i handtaget där uppe för att kunna skjuta ut sig om det blev tvärslut ju mot dem. Och jag hade ju verkligen uppsikt åt alla håll och kanter, för jag var ju som en sittande fågel där. Ja, ett fint mål för de här ryska jaktpiloterna. Men i alla fall, jag tog mig hem till Ronneby i alla fall och landade på bana 19. Och man pratar om att att knäna darrar när man liksom har varit utsatt för spänning. Och de darrar så in i bomben så jag kunde knappt taxa in det till plattan. Och sen sa mekarna, ja, vi startar om den här, och ge full gas och se vad som händer. Och då när jag fått igång flygplan och gav full gas, då blev det tvärnit. Totalt tvärstopp. Jag bara stannade. Då hade bakre lagret skurit. Så att, ja. Jag hade väl en enorm tur där som... I september 1958 genomför 8 20-åringar en unik spaningsbragd.
som ger det svenska försvaret vital information om motsidan i det kalla kriget. År 1958 pensioneras den gamla trotjänaren S-18, en spaningsvariant av Saabs bombplan från krigsåren. Ersättaren flyger dubbelt så högt och mer än dubbelt så fort. Den har en spaningsradar i nosen och hela 6 kameror för olika ändamål. S-32 Lansen är spaningsversionen av Saabs attackplan med mörkerspaning och havsövervakning som specialitet. Det är livsviktiga egenskaper när det kalla kriget hotar att göra Östersjön till en strategisk konflikthärd. På förhösten 1962 tar en Lansen-besättning från F-11 de första bilderna i världen av sovjetiska fartyg med en oroväckande last ombord. Några veckor senare står det klart att de långa lådorna på däck innehåller kärnvapenmissiler på väg till Kuba. Within the past week, unmistakable evidence has established the fact that a series of offensive missile sites is now in preparation on that imprisoned island. The purpose of these bases can be none other than to provide a nuclear strike capability against the Western Hemisphere. En hel värld håller andan när Kennedy och Khrushchev spelar poker med atomkrig som insats. ...1965 får F-11 sitt sista tillskott. Spaningstunnan får ge plats åt S-35 Draken, som kan flyga i dubbla ljudhastigheten. F-11 är också med och utvecklar spaningssystemet för nästa generation, Saab 37 Viggen. Legendariske fotoofficeren på F-11, Sten Brücker, leder arbetet med Viggens kamerautrustning och med världens mest avancerade mobila underrättelsepluton. Fast några spaningsviggar får aldrig starta från Skavsta. 1977 lägger riksdagens borgerliga majoritet ner flottiljerna F-1 i Västerås, F-12 i Kalmar och F-11. Nyköping förlorar sin största arbetsplats. Veckan efter midsommar 1980 halas flaggan framför kanslihuset en sista gång. Efter 3 krig och nära 40 år är epoken F-11 till ända. Fast inte riktigt. Taktik och metoder som har utvecklats på F-11 lever vidare, nu i digital form i JAS 39 Gripen. På våren 2011 flyger JAS-plan på NATO-utdrag över Libyen. Där kan svenskarna visa att arvet från F-11 ger spaningsresultat i världsklass.